there. এবং এফএক্স অলওয়ার্ডিং টু দবানা. Välkomna till Nellis Air Force Base i Nevada, USA och övningen Red Flag. Detta är årets andra övning av det här slaget och är första gången med svensk närvaro. 37:e stridsflygsdivisionen fick denna roll på grund av att vi ska kontrollera noga så att AJS-uppdateringen av Attackviggen klarar de strängaste övningsproven och dessutom kan använda JAS-systemets vapensystem utan problem i den envelop som Viggen använder sig av. Ni kommer bli först med att fälla bombkapsel 90 och flera andra äldre och moderna vapen under fältmässiga förhållanden. Övningen äger rum mellan 1 och 4 juli med paus och permission under 2, 3, 9 och 10 juli då ni har möjlighet att besöka Las Vegas. Det var få deltagare som hade utrymme att delta just nu. På grund av oroligheterna på Balkan har Italien, Turkiet och Grekland ställt in sitt deltagande, vilket öppnade dörren för oss. Ni kommer flyga totalt 10 uppdrag som är avsedda att vara så realistiska och krävande som möjligt. Notera också de säkerhetsregler som gäller inom Nevada Test and Training Range. Dessa är inte flexibla och det är inte basens personal heller. Överträdelser kommer bestraffas. Hemresan bjuder på fler glada nyheter. Överbefälhavaren har i samråd med landslagets ledning ordnat biljetter till bronsmatchen i fotbolls-VM som spelas i Pasadena, Los Angeles den 16 juli samt en informell middag med landslaget som förhoppningsvis spelar guldmatchen samma helg. Att möta flygvapenpiloter på utbildning i USA verkade tydligen populärt, så se till att ni lär er mycket under övningen och får många bra historier att berätta för landslaget. Vi har redan rekvirerat extra enhetsmärken som ni kan ge bort som gåvor eller souvenirer både till landslaget och Airplane Spotters. Under övningen kommer samtliga flygplan att utgå från Nellis Air Force Base utanför Las Vegas. Vi begärde att få tillgång till Lincoln Airport för att simulera landningar under sämre förhållanden, men detta nekades. Av samma skäl är att frakta över allt material för en äkta vägbas opraktiskt, då amerikanerna inte vill ge oss tillstånd för att hantera skarpa vapen utanför Nellis. Av det skälet så är Lincoln Airport enbart till för tankning. Vi får landa där med skarpa vapen under vingarna, men dessa vapen får inte lastas av på flygplatsen utan ska med tillbaka till Nellis eller avfyras mot era primära mål. Ett digitaliserat system kommer att avgöra vem som har skjutit ner vem, vilket gör att plan som blivit träffade kommer förlora möjligheten att avlossa sina vapen. Av det skälet kommer vi inte behöva avdela en radiokanal för stridsdomare, utan vi kommer ha en radiokanal för divisionen och en för enskilda grupper. Scenariot för Red Flag 94-2 är att en nation med kopplingar till före detta Sovjetunionen ställer till med besvär på den internationella arenan. Landet Österöd har tillgång till både nyare och äldre sovjetisk material, såsom MIG-plan, luftvärn, stridsvagnar och stridsfordon. FN har beslutat att nedmontera landets förmåga att föra krig och ansvarskännande länder har ställt upp för att utföra beslutet. Av detta skäl kommer vår insats vara begränsad till militära mål. Av det skälet hoppas vi att våra anfall ska påverka landets opinion att vändas mot dess ledning bort från krig och mot sociala reformer. Egna styrkor under operationen består av 2 amerikanska divisioner, 1 brittisk division samt 1 svensk. Det är ett begränsat deltagande som kompliceras något av att tyskarnas bidrag till årets Red Flag har placerats på motståndarsidan, samt av konflikten i forna Jugoslavien som kräver närvaro på hemmaplan för flera länder. Amerikanerna ställer upp med 27:e Fighter Squadron från Langley Air Force Base Virginia. De flyger F-15C och har som främsta roll att skydda oss och de andra divisionerna från fiendens jaktplan. Inom ramen för sina egna övningar kommer detta bli den första storskaliga testet mellan F-15C och MiG-29. De kommer även bidra med 8 tunga bombplan av typ B-52H från 20:e Bomb Squadron som är i omställningsfasen från kärnvapenanfall till konventionella uppdrag. Amerikanerna bidrar också med stridsledning och lufttankning. Britterna ställer upp med en division tornadoplan bestående av besättningar från flera olika divisioner som bildat en tillfällig division för övningen. Dessa kommer utvärdera taktiker lärda av Gulfkriget
och främst fokusera på störning och nedkämpning av radarstationer och luftvärnsrobotar. Sverige har skickat ett antal AJS-37 Viggen-flygplan tillsammans med vapen utformade för JAS-systemet. Detta ska bli de första testen av dessa system i okontrollerad miljö och kommer ge oss ovärderlig data för hur JAS-Gripens dator ska hantera olika värden för bland annat bombkapsel, robotar, raketer och bomber. Vi kommer ha attackrollen. Bas för omtagning vid behov är Lincoln Airport. Andra länder kommer använda lufttankning. Fienden, nation Österlöd, styrkor består främst av material från det före detta Sovjetunionen. Och flödet av material har inte slutat ens med Sovjets fall. Rysslands behov av pengar gör att de fortsätter sälja till nationen så länge de kan betala kontant och priserna är låga. Av det skälet har fienden kunnat upprusta rejält och bemanna materialen med värnpliktiga och arbetslösa reservister, vilket dessutom distraherar från landets ekonomiska situation. Fiendens flygvapen simuleras av USAs Constant Peg-program som flyger MiG-19, MiG-21 och MiG-23 samt tyska Luftwaffe, vars toppmoderna MiG-29 är det mest kapabla hotet mot våra styrkor. Alla fientliga flygplan kommer vara målade med östtysk målning undantaget MiG-29. Notera att de kunskaper ni blir underrättade om via Constant Peg är att betrakta som hemliga och är helt avsedda att lära er taktiker för att undvika eller bekämpa fiendens jaktplan. Fienden har även en stor armé som innehåller helikoptrar av typ Mi 8 Hip och Mi 24 P Hind samt olika former av luftvärnsrobotar, allt från robotar för lång räckvidd till taktiska system för försvar av punktmål. Förvänta er allt ifrån SA-2 till SA-9. Framförallt de mer mobila systemen kommer vara ett problem då vi inte kan förlita oss på att tornadoplanen hanterar dem effektivt. Det är dessa system som kommer skydda våra mål. Utöver detta har de även stora reserver av äldre eldrörsluftvärn av olika sorter, både för korta och långa avstånd. Fienden har dessutom en stor del markfordon av typ T-55 samt stridsfordon av typ BMP. Desto färre de har i slutet av konflikten, desto bättre för alla närliggande stater. Ni uppmuntras orsaka så stora förluster bland dessa som möjligt, framförallt då förluster av fiendens värnpliktiga kan påverka civil opinion. MiG-19 Farmer togs fram på 50-talet som ett snabbt och kraftfullt jaktplan som med hjälp av kanoner och robotar skulle genskjuta och skjuta ner bombplan. Planet har hög manöverbarhet och kan strida i höga hastigheter tack vare sina dubbla motorer. Förvänta er lite eller ingen förvarning innan fienden skjuter. Planet är som effektivast då piloten använder värmesökande robotar eller automatkanon. Planet är dock mycket bränslekrävande och kan inte stanna i strid länge. Robotarna de kan bära är också av lägre kvalitet och automatkanonerna har ett otillräckligt ammunitionsförråd. MiG-21 Fishbed är ett mycket väl ansett jakt- och attackflygplan som används av de flesta länder med kopplingar till Sovjet. Planet är enkelt att flyga, billigt att tillverka och tillräckligt effektivt i strid. Planet kan bära upp till 6 jaktrobotar, varav flertalet moderna robotar som är mycket effektiva på kort avstånd. Likt MiG-19 är det ej troligt att ni får mycket förvarning innan anfall då radarn mest används för att hitta målet. Planets mångsidighet gör det lämpligt till många olika roller, men det saknar också uppenbara styrkor. Anfall lågt bakifrån, där piloten har dålig sikt. MiG-23 är Sovjets svar på amerikanska flygplan av typ F-4 och F-14. Med ställbara vingar har de kort startsträcka och är också det första sovjetiska flygplan som kan bära dugliga radarstyrda jaktrobotar. Planet är tack vare sina dugliga egenskaper och stora antal en populär exportprodukt och återfinns hos flera sovjetiska lydstater. Piloten har i sin siktlinjesindikator ett gott beslutsstödssystem. Planets fördelar är dess radarstyrda jaktrobotar och förmåga att anfalla på längre avstånd. Nackdelen är att planet har kort räckvidd utan fälttankar samt mindre effektivt utan jaktrobotar. MiG-29 Fulcrum är ett av ryska flygindustrins främsta flygplan och ett som är byggt nästan uteslutande för jaktstrid.
Flygplanet har ett unikt hjälmsikte som hjälper dem att hitta mål i luftstrid och dessutom kan avfyra robot i vinklar andra jaktflygplan inte kan matcha. Planet är mycket manöverdugligt med två fenor och har stark dragkraft i motorerna samt moderna motmedel i form av både facklor, remsor och elektronisk störning. Planets nackdel är dess korta räckvidd. Även om planet kan bära fälttankar begränsar det planets förmåga att bära jaktrobotar och andra vapen. Ni får inte flyga inom containern. Detta område är en flygförbudszon och ni får inga villkor flyga inom området. Detta är ett federalt brott och gör att ni får ett obehagligt samtal med FBI. Denna regel gäller även om ett plan har en nödsituation. Ni får inte flyga lågt över området som kallas farmen på kartan. Låga överflygningar leder till klagomål från ägaren och området är därför fyllt av simulerade manpads. Om ert flygplan bär skarpa vapen får ni enbart taxa på Gulf Rivetments på Nellis. Ni får enbart landa på Nellis Air Force Base eller Lincoln Airport såvida inte nödläge föreligger. Flygstridsledare bestämmer vart ni landar i händelse av nödläge. Ni får inte fälla bränsletankar eller annan last. Nedskräpning är ett brott i staden Nevada och vi kan inte okontrollerat fälla skarpa vapen eller bränsletankar som kan skapa eldsvådor i den torra terrängen. Enda undantaget är i en nödsituation och då måste tillstånd ges av flygledningen. Ni får inte ändra flygplanets beväpning. Det kommer simulera logistiken och det innebär att ett begränsat antal vapen finns tillgängliga. Gör det bästa med vad ni har. Brott mot dessa regler bestraffas med reprimand. Ert främsta personliga mål är att ha så få reprimander som möjligt i slutet av övningen. Detta påverkar poängbedömningen. Shooter och Airfix kommer vara domare för poängbedömningen under Red Flag. Alla andra deltagare under kampanjen kommer bedömas. Den som när kampanjen är slut har mest poäng kommer att vinna en valfri modul till DCS World. Denna modul kan vara flygplan, helikopter, karta eller annat tillägg. Shooter och Airfix står för bedömningen. Vad som ger poäng kommer vara tydligt inför varje uppdrag men är inte nödvändigtvis samma sak mellan de olika uppdragen. Exempel på poänggivande aktivitet är att använda time on target vid behov, att träffa målet på första försöket, att ta sitt flygplan hem säkert och motsvarande. Som främsta verktyg kommer TacView användas för att bedöma hur vida kriterier för poäng har uppfyllts. En bedömning av domarna kan inte överklagas. För den händelse att två personer delar samma poängsumma avgör antalet reprimander vinnaren. Minst reprimander vinner. Om två eller fler personer har samma antal reprimander kommer en utslagsrond i tossbombning avgöra vinnaren. Lycka till! Vi ses i luften ovanför Nevada.